Okej, så nu. Alright. Okej. Ja. Okej, nu kör vi då. Så ja, avsnitt 4 är där nu, ser du? Episod 4, eller hur man nu vill ta sig och säga om det. Avsnitt 4 är det här i alla fall. Video 4. Och vi är nu på värld 4. 4-4-4. Monstermakarna. Okej, okay, alright. Låt oss hoppa in i det här mjuka, saftiga smeten. Nastinak förvandlar vårt rest till en elektrisk sophög. Det som var så vackert här förr. Det var det säkert. Ja. Ja, det var det säkert då. Terrasbyn. Here we go. Vi kör igång här, så det. Vi bara rullar på i veva efter veva och efter runder och efter runder. Rounds. Hela tiden och det, va? Så vi får igång flödet och det hela tiden och det, så det. Okej. All right, så jag kommer definitivt att göra klart det här spelet idag också det. Så all recordings kommer jag göra på allt i ett och samma dag också det. Så det är nice, va? Det är nice. Ja, det kan nog mycket väl hända. Det kan nog väl mycket hända att jag hoppar in direkt i Spyro 2 så det. Efter jag är klar med det här första spelet såklart det. Och jag har gjort allting också det. Men vi får se på det. Vi får se helt enkelt hur jag känner för det. Eller om jag vill byta spel och det. Om man vill skifta, byta till ett annat spel. Kanske rollspel, skräck. Man kan bli lite skräckslagen till sig. Lite annat, variation liksom. Ja, vi får se. Vi får se helt enkelt så det. Vad jag känner för och det. Ja. Yeah. Gems och 2 dragons. Ja, här kommer bataljonen upp. Flera stycken utav de här, utav dessa kräken. Au! Hej, ni fick en liten. Ni gidde mig ett jävla zipsapp. Blixtboll på mig. Au! That hurt so bad. Räddare Cloudy.
Cloudy! Se upp, Spyro. Norken i de här trakterna har upptäckt elektricitetens kraft. Och den svider. Hej, vad skrattar du åt för? Vad skrattar du åt för, va? Vad är du skratta? Vad är du skratta ut på egentligen, va? Vad är du? Va? Vad är du egentligen skrattar för, va? Ja, jag vill inte ta reda på det. Så fuck you. Au! Fuck you. Goddammit. Helvete. Jävlar vad det är. Jävlar vad flera tusen volt gör ont på mig. Det kommer all sipsap i hela min body. Hela min body. Hela min body. Hela min body. Räddade Cyprin. Bra jobbat, Spyro. En vacker dag kan du berätta för alla drakar om dina fantastiska äventyr. Visst, men nu vill jag bara komma ut ur det här träsket. Jag känner igen den rösten. Den rösten känner jag väl till, sådär. Den rösten känner jag väl till. Men jag kan inte sätta det riktigt på, jag kan inte riktigt sätta det i fingret, på fingret liksom, vilka så här tecknade gamla så här serier och filmer det som gjort rösten på. Inte vad jag får det i mitt huvud. Nej. Jag vet inte riktigt. Men jag känner igen rösten. Jag känner igen den direkt, så det. Ni missar mig då. Upp. Nej, ni får ha lite mer precision, va? Ni får väl ha lite mer precision och sikta mig bättre nästa gång, va? Det där var väl ändå så dåligt skjutet, eller skjutit, ja. Det var ändå så dålig shots där som ni gjorde, eller försökte göra på mig.
Okej, okej. Ett par gems kvar. Ska vi bara sätta på de här raketerna, få dem i fyr och det. Och så spränger de här metalliska boxarna, metal boxes, spränger iväg det. Pop, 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 pop. Inga raket här va? Nej, inga raket, nej. Det finns en bana. Det finns en bana i hela spelet. Okej. Okej. Så jag upprepar. Jag upprepar här så då. Det finns en enda. Det finns en enda. En jävlar mega ultra superduper. Alltså den är inte rolig. Den banan är inte rolig, syrra. Det finns... Ja, alltså, det finns många anledningar, syrra. Det finns bra mycket anledningar för varför den banan är så himla... Så jävla svår. Men också besvärligt. Grymt besvärligt. Att få till det och tekniken att se till att man ska göra två superrusningar. Och så måste man se till att ha så bra precision med sig hela tiden. Fokus, allting så. Alltså, det är inte lätt så. Det är inte lätt så. Okej, men vi kommer inte komma till den banan just nu så. Det är lite längre framåt så. Och banan är i... Det stämmer. Värld 4 så. Jag tror att den kallas för trädtopparna på svenska. Så den banan är en utav de mest besvärligaste, men också de mest svåraste. Liksom banan, liksom hela spelet. Den banan är den enda som är det mest svåraste utav allting i hela spelet så det. För det finns så många vägar man... Det finns så många vägar att ta på. Och sen måste man försöka klura ut och lista ut och det. Vart ska man ta superrustningen någonstans? Och vart ska man gå här och det till och det? Alltså, den är en mardröm, så det. Jag minns så starkt till att den banan var en sån jävla mardröm till mig, alltså. Okej, okay? Jag skämtar inte, så det. Jag skämtar inte över det här överhuvudtaget och det, så det. För den här banan är så himla bedrövlig och så svår och det. Så att man vill nästan slita ut sitt hår. Alltså man vill nästan liksom slita ut all sin hår liksom. Och man vill bara liksom... Liksom slita ut allt sitt hår på huvudet sitt och det liksom. För den är så... Den är så besvärlig och den är så svår och det. Och man vill nästan gråta till det. Man vill nästan... Alltså man blir sönderfallen. man blir ju allvarligt talat sönderfallen och det liksom. Och så blir det att ens själ och det krossas till sig. Och man blir liksom ledsen och bara liksom... Alltså, ni fattar väl där va? Att ens själ och det krossas sönder liksom. Bam, bam. Det krossas sönder och allt hopp finns inte längre där för det. Så fruktansvärd, så jävla fruktansvärd och så svår är den banan så det. Men vi kommer inte till den just nu så det. Lite längre fram så det. Åh, herregud, jag hatar den banan så det. Med en ren passion så det. Nej, jag hatar den banan med ren passion så det. Okej? Okay? Usch!
Usch alltså. Usch. Usch. Brrr. Räddade Klitus! Spyro, jag är glad att se dig, men jag måste iväg. Nä! Vart ska du dra iväg någonstans? Vi hade så många stories. Vi hade så många berättelser kvar att berätta för varandra och du ska sticka nu. Okej, nej men det är ingen fara. Det är lugnt, ser du. Det är lugnt. Jag överdramaserar och det, sådär. Ja, och sånt där liksom. Nej men alla har ju någonting att alla har ju någonting att passa för och det liksom. Alla har ju sitt och det liksom. Alla har ju sitt sina uppgifter och liksom alla har vi ju någonting vi måste passa. Vi måste liksom ha så. På vardagen och det, va? Så vi måste ju liksom ha vi alla måste ha liksom ett slags struktur och liksom så här layout och liksom si och så på veckan och det, och vad ska det göras och si och så och det liksom. Alla är vi ju upptagna på något liksom. På något liksom. Det, så är det liksom. Så är det med det, så det. Vilda flykten. Okej, så det är den flygbanan är det då. Ja, det är den flygbanan är det. Dimmiga träsket. Okej, here we go. Here we go. Dimmiga träsket. Okej, nu det kommer vara nya fiender, eller det kommer vara nya mobs och det här. Det kommer vara en viss fiende som kan vara lite irriterande faktiskt. Och det är de här jävla grodorna med deras jävla långa tungor och det liksom. De bara liksom de sträcker ut sina jävla långa tungor som Yoshi gör liksom. Som Yoshi till exempel gör det liksom. Liksom och så där liksom. Och de har ju dessa jävla grodorna har ju ändå så lång räckvidd så där på deras attack range liksom. Så då, ja, nej men jag finner dem lite irriterande faktiskt. Speciellt de här jävla grodorna så då. På den här banan då alltså. Men annars så är det här banan inte så. Annars så är inte den här banan så. Så besvärande eller något annat så då. Men det är just grodorna så då. Det är just de här förbaskade jävla irriterande grodorna så där, som jag finner mig är lite så här smått irritation över så där. När man inte kan riktigt träffa dem riktigt och så träffar de mig själv liksom. Ah shit, det gör en irriterande för mig i alla fall. Okej. Här kommer grodorna.
Här kommer de här förbaskade gula. Okej. Fuck you. Ta era jävla ta era jävla tungor och slicka på någonting, på någonting annat än mig, syra. Inte på mig i alla fall. Fuck you. Vad är det för en planta? En potatis eller? En levande potatis det här eller? Ja, det ser ut som ett, ser ut som en jävla potatis. Ja, något konstigt plantmonster i alla fall. Räddare Rosko. Det är upp för attackgrodorna. De är kallblodiga mördare. Attackgrodor. Det här som var ett sånt trevligt träsk. Okej, vi går åt det här hållet. Vi går åt det här hållet först. Och sen vidare bort, bortåt där borta. Okej. Här blir jag alltid träffad, ser jag. Här blir jag alltid träffad när jag försöker landa med här, ser jag. De får alltid en jävla en träff eller två träffar på mig. En jävla grodor. Förbaskade grodor med deras långa, äckliga slimy, disgusting tunga. Ja. Fuck off. Fuck off, bitches. Fuck you. Fuck you. Huh? Va? Räddare Damon. Tack för att du befriade mig. Det känns som jag har suttit fången här sedan jag var i din ålder. Åh nej. Ja, jag minns. Måste sticka. Jag måste sticka. Jag måste sticka. Jag måste sticka för det här känns väldigt... det här känns lite väl känns lite väl förpressat för mina jävla smaklökar eller någonting av den delen. Något sånt där shit. Jag måste ha liv i alla fall. Jag måste ha ett fjäril. Jag måste ha liv. Jag får döda mig själv. Jag måste döda mig själv. Så att Spyro får så att Spyro får i fullt hälsa igen, så det. Så att kan lätt plocka upp de här gemsen också, så det. Okej. Neråt, here we go. Go down. Mm.
Nej, nej, du skojar med mig. Nej. Du skojar med mig. Du skojar med mig. Jag har förlorat. Jag har redan förlorat alla mina fjärilar. Jag har redan förlorat alla mina fjärilar det. Oh my god. Okej. Okay. Sik. Tack för att du befriade mig. Ja, du, ja. Okej, okay. Du var alltid en unik drake du. Du har en lite så här böjd snabel upp till. Så att om du att du måste vara en blandning av en du måste vara en blandning av ett annat sorts djur eller fått annat gener liksom, DNA. För att den draken vi räddade här hade böjd näsa. Om det skulle vara som ett marsvin eller så. Jag vet inte. Räddade Bubba. Bubba. Vet du vad du ska göra med de där varelserna? Förgör dem, Spyro. Stampa på dem och mosa dem och krossa dem. Vad sägs om att rusa på dem och bränna dem? Vi är ändå drakar. Jag gillar den thumbs up. Jag gillar den thumbs up där på slutet där. Bling. En liten bling där liksom. Bling. Okej, jag måste döda mig igen. Once again. Jag måste döda mig igen så att jag får fullt liv och det. Oh my goodness. Oh my goodness. Ding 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 ding. Ha ha ha. 100% av this stage. Banan är complete.
Okej, okay, så nu ska vi se. Två banor är 100 complete. Monstermakarna själva världen, hubben i sig, är snart färdigt. Okej. Okay. Trädtopparna alltså. Okej. Okay. God. Okej, okay, jag ber. Okej, okay, jag ber, okej, okay, att jag ber till att jag ber allt till att det ska, jag ska ha lyckan på min sida. Jag ska ha tur. Jag ska klara av det här. Jag ska allt klara av det här banan utan att det ska ta för lång tid på sig. Snälla. Okej, okay, jag ber. Jag ber, kom igen nu. Kom igen. Jag behöver ha lycka och tur. Oh my god, trädtoppen här. Trädtopparna här. Ja, oh, here we go. Here we go. Vi kommer ha så mycket roligt. Vi kommer ha så mycket roligt med den här banan, va? Vi kommer ha så much fun med den här banan, eller hur? Nej, det kommer vi inte ha, så det. Nej, det kommer vara i motsatt håll, så det. För det här banan är ja. Ja, den här banan är helt enkelt, ja, bitch alltså. Ja. En mycket bedrövlig. En mycket svår och ja. Och finns mycket ja, det finns mycket att bli irriterad för också. Själva den här banan liksom. Alltihopet faktiskt. Oh my god, okej. Okay. 500 gems, 3 dragons. Trätopparna, okej, okay, here we go. Okej, okay, önskar mig lycka till här nu. Önskar mig lycka till mig här nu. Okej, okay. Räddade Laili. Var hälsat Spyro för en härlig tur till trädtopparna. Nöjde inte med bara en superrustning. Okej. Okay. Okej, okay. Så man måste göra det. Man måste göra mer än ett. Okej, okay. Jag upprepar igen så att ni hänger med mig här nu. Det räcker inte bara med ett. Det räcker inte bara med ett superrustning. Men man måste göra två superrustningar, så det. Två stycken superrustningar. Och så måste man göra, och så måste man
så måste man sätta all timing på att du hoppar i sista sekunden också sådär. Annars så faller man ner och ja, då dör man helt enkelt. Då tappar extra liv och det. Efter extra liv. Och så kommer det till slut att ja, då har man noll extra liv. Och då har man bara en sista chans och då måste man starta om från början igen och det. Om man inte har sparat och det då liksom. All right. Here we go. Okej. Ni ser här va att det är ett ödelagt, eller liksom det är en liten ensam drake som står långt bort härifrån. Liksom där liksom på ett litet yta det va. Där. Det är detta då. Det är detta som du måste göra två superrustningar och sen måste man sätta dig i sista sekunden och trycka på knappen, själva knappen din så det, och få till det. Får man inte det, ja då dör man då. Så där är sista draken där och alla gems också och annat och det. All right. Let's go. Okej. Okej, nu måste vi återvända. Eller nu måste vi backtracka och det sådär. Det kommer vara bra mycket backtracking och det sådär. Att gå tillbaka och fram och tillbaka. Och ja, det kommer vara väldigt mycket sånt liksom på den här banan. Speciellt den här banan då. Man måste fram och tillbaka och så liksom. Och sen måste man att superrustning efter superrustning och det. Okej. Ja, jag måste göra superrustning här då. Och förstöra metalliska boxen här, ja. Ja, det måste jag göra. Ja, jag ser det. Jag ser det, ser du. Okej. Okej. Gå tillbaka igen och det. Se här nu. Har jag nyckeln? Nej, jag har inte nyckeln. Okej, okay, räddade Isak. Spyro, om du hoppar i slutet av en superrusningsramp kan du komma riktigt långt. Det fixar jag. Okej, okay, den här känner jag... Den här svenska rösten känner jag definitivt. Ja, igen så det. Jag känner definitivt igen. Den här rösten liksom. Är det Ash Ketchum?
Är det han som gör rösten till Ash Ketchum eller? Eller är det på en viss karaktär eller en Pokémon i Pokémon-serien han gör rösten till? Jag vet inte varför jag tänker med Pokémon, men det är det bästa jag kan komma det är liksom det bästa jag kan komma ihåg liksom. Eller jag kan komma på liksom. Jag vet inte. Det är nog säkert så. Det är nog säkert att han har gjort en röst till en viss Pokémon eller en karaktär i Pokémon-serien då alltså. Okej, då har vi tagit den och så ska vi se här. Oops. Ja just det, jag kan döda mig själv va? Ja, jag kan döda mig själv. Jag gör så här sådär. Så att jag kommer till sparpunkten sådär. Där man räddar den senaste draken så får man, ja, man får en sparpunkt helt enkelt sådär. Okej. Så den lilla rampen som ni ser där, den måste man hoppa på sådär. Oh my god. Okej. Jag klarade. Nice, jag kommer upp här nu. Nice. Nu, det fattas inga gems och det va? Nej, det fattas inga gems och det va? Nej, det gör inte det va? Ja. Okej. Fuck. Ah, helvete också. Fucking shit. Okej. Jag ser exakt vägen eller vart jag ska gå liksom. Jag ser exakt vart jag ska gå. Okej. Jag missade nyckel. Helt otroligt att jag kunde missa en sådan sak liksom, en nyckel. All right. Sparpunkt sparat här. Tack så mycket. Nu försöker vi göra det här nu. Okej, 1, 2, 3. Ah, jag misslyckades. Okej. Ja. Jag försöker så. Det är bara försöka tills man. Det är bara att vara envis och inte ge upp så lätt och det. Kämpa på bara. Kämpa bara på Robban. Kämpa bara på du. Ja, ah, kom igen. Hip. Ja. Yeah! Oh nej, jag kommer över va? Nej!
Jag kommer inte över där. Yeah. Shit. Jag var så nära där. Jag var faktiskt så nära där. Kom igen. Så ja, nice. Oh yes. Yes. Oh my god, räddade gädde. Vilken åktur, Spyro. Du har lärt dig mycket sen du var en ung glidare. Ja, jo. Du hade kunnat hitta ett lättare ställe att fastna på. den var en bra kommentar. Den var en riktigt bra kommentar som du skickade till honom där, så där. Ja, jag instämmer med dig, Spyro. Han kunde ha valt ett bättre ställe än att fastna i ett sånt jävla svårt ställe liksom. En 2% av banan är komplett. Wee. Jävla. Äntligen är mardrömmen över. Nu kan vi bara slappna om. Nu kan vi bara liksom ta till oss igen. Eller bara liksom, ja, nu kommer det gå så mycket mer. Ja, vi kommer inte ha några större problem härdan efter, eller resten utav spelets gång, som man säger det, eller ja, något sånt där. Något sådant. Det känns mycket bättre nu när så många drakar har blivit räddade. Hoppa upp i ballongen så ska jag ta dig till drömvävarnas värld. Är du redo att åka? Jag är inte redo att åka ännu, ser du. Jag har lite saker till att göra här, ser du. Förstår du,
Okej, då var den här överstökad. Två banor kvar. Ja, två banor kvar är det. Ja, vi har flygbanan återigen. Yes. Flying stage. Och bossen. I samma veva. Ja. Same stuff, samma sak som vi känner till. Vi vet om vilda flykten. Vilda flykten. All right. Vilda flykten. Okay, here we go. Here we go, Spyro. Okay, Spyro. Okay, är du med mig här nu? All right. Åh, oh, jävlar, åh, oh, jävlar, åh, oh, jävlar, åh, oh, jävlar. Åh, shit. Åh, oh, jävlar, jag klantar nästan till det. Ah! Shit! Ah, shit! Åh, oh, nej! Nej! Jag tryckte den knappen igen och vände till Spyro så. Jag vill inte göra det så, fuck. Jag vill inte göra så där. Fuck. Uh-oh. Uh-oh. jag måste försöka igen. Försök igen. Nej, det var så jävla klantigt. Nej, det vill jag göra om. Okej, hitåt först. Hitåt först här. Ett jävla stinkande flygplan kvar där. Åh, nej, jag tappar tid. Fuck. Jag får försöka igen. Jag tappade tid. Ah, jag får försöka igen. Åh, nej. Oh my god. Okej, två flygplan. Och sen sista. Kom igen. Ah, jag hinner inte, va? Ah, shit. Var är båtarna?
Nej! Nej, det var den sista båten där. Det var den sista... Som jag skulle säga. Det var den sista båten där. Oh my god. Oh my god. Shit. My god, det är kockigt. Okej. Jag ser utmaningen. Jag ser allt utmaningen här, sådär. Jag ser you. I see you. Jag ser dig, du. Ja, jag ser dig alltså, sådär. Det ger ändå så en stärkande utmaning här, sådär. Okej, flygplanen. Jag vänder mig om här. Okej, nu har vi lite mer tid. Vi har lite mer tid nu. All right. Herregud. Herregud. Fuck. Oh, jag känner av utmaningen. Jag känner av spelet lite grann. Jag känner av spelet lite grann att det ger ändå så ett stingande sting här och där liksom på mig. Jag känner faktiskt lite av det. Metallmasken. Okej. Konfronterar metallmasken. Metallmasken. Metal mask. Okej, du gör ditt häftiga flygsvängningar, Spyro. 500 gems och one dragon. As usual. Thank you. Man vill ta lite titt här. Man vill ha koll på. Okej. Så man vill titta ner här. Man vill titta ner för här då.
Och så finns det en liten öppning att gå igenom på. Och här får man då tag på en nyckel och gems. En liten ingång så där. En bra gömd ingång så där. Ah, slänga iväg tuggummit nu. Ah, jag har tuggat den nog nu så där. Tuggummit. Två flugor i ett smäll. Så ska det låta. Alltså rätt. Två flugor i ett smäll. Räddade Sadiki. Sadiki? Metallmasken är superladdad inför ert möte. Attackera strömpolerna för att kvadda strömtillförseln. All right. Så vi ska, som sagt då, kvadda. Göra sönder hans... de här som ger då energi. Juice. Saft. Till honom. Och porten bakom dig stängs då tillförs det. Så var redo för det, sådär. Utifall om inte har tagit draken eller inte. Har man inte tagit draken, ja då får man ingen sparpunkt, sådär. Jag ska bara kolla här. Jag ska kolla här lite. Jag ska se. Kan jag ändra medan som spelar in eller? Jag kan ändra till det. Okej. Så jag tar till 20 brightness. Bara för att liksom jag tar 20 ljusstyrkan på brightness för att ja, så att det är lite puff, lite så där med i brightness, lite uppåt där, så att speciellt på sån här sådant becksvarta rum som de här liksom. Lite grann, inte helt kolsvarta rum, men ni fattar vad jag menar, va? 20 brightness där, vi så istället där. Ja, ah, så då. Okej. Okej, det ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Okej, det ser bra ut där då.
Okej. Ja, det är en lite höjning där, så det är en lite höjning där, så ja, det är bra. Det är bra där, så det. Okej. All right. Sista rundan. Sista round där nu. Bam. Åh, nej, jag missade den där. Oj, oj, oj. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig hårt. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa till dig hårt. Inte mjukt. Boom. Kaboom, kvadish, kvaboom, kvaboom, kabim. Kaboom, kabim. Ska vi se. Ja, här är allihopa. Jensen. De sätter sig och väntar på att jag plockar upp dem. Fina krabaterna. Ah, jag ser en gul. Jag ser en gul igen här. Upp. Är du uppe eller? Har jag missat någonting? Har jag missat verkligen ett gem? Här uppe till eller? Uppe här? Ja, ah, jag har missat en där ja. Aha. Nu då? Jag pekar ditåt. Det har väl inte fastnat? Det har väl inte buggat sig eller? Att du fastnat till någonstans eller? Nej, du har inte fastnat jävla igen på till exempel vattenfallet. Okej. Åh, oh, herregud, vilken jävla bra lång välsträckning. Eller sträckning, jag bara. Oh my god. Liksom. Oh. 100% helt och hållet komplett och färdigt. Monstermakarnas värde. Spel totalt 70% och tid 4 timmar och 6 minuter och 7 sekunder.
det känns mycket bättre nu när så många drakar har blivit räddade. Hoppa upp i ballongen så ska jag ta dig till drömvävarnas värld. Är du redo att åka? Jag är redo att åka, så det. Jag är... Oh, jävla ballongen där. What the fuck? Ja. Okej. Okay. Så, ja. Yeah. Näst sista världen. Yeah. Yeah. Ja. Näst sista världen. Och sen så kommer vi till Nasty Norks World. Då kommer vi till Nasty Norks hemmabas, eller hemma hans stora bas, operation och det. Okej, okay, ja. Ja, då avslutar jag och då ses vi i nästa avsnitt av Spyro the Dragon. The Dragon. All right. Hej då med er och hej då med er. Hej då, bye bye och hej då. Hej då med er. Goodbye. Prosit, Spyro.